Hej alla ledare och spelare i KFUM Sundsvall. Jag heter Anton Gaddefors. Jag hoppas vet att ni har chansen att få vara med mig och resten av landslaget en hel dag. En hel dag som avslutas med EM-kvalmatch på kvällen. Det enda ni behöver göra för att vara med på detta är att registrera er på länken nedan. Och jag hoppas vi ses!